Jag ska skriva på formen A kongruent med B modulo 1. Om 15 ger resten 3 vid divisionen med 6. Och då är det så här att 15 är då kongruent med 3 modulo 6. Sådär. Så det där är A-uppgiften. B-uppgiften. Då har jag att följande. 32 är delbart med 8. Så om 32 är delbart med 8 så får jag resten 0. Så 32 är kongruent med 0 modulo 8. Sådär. C då. 35 och 17 ger samma rest vid divisionen med 2. Alltså måste talet 35 och 17 vara kongruenta med varandra. Alltså skriver jag då 35 kongruent med 17 modulo 2. Sådär.